Ah, en underbar dag för fotboll. Arsenal West Bromwich. Tungt managermöte på Emirates. Wenger mot Pulis. Måste match för Arsenal. Etta. Så har vi nykomlingsmötet mellan Burnley och Middlesbrough. Här avgör hemmaplan. Turf Moor. Etta. Chelsea-Bournemouth. Contest Chelsea jagar 12:e raka segern. Det blir en bergetta. Hull Manchester City. City på topp. Och så har vi Hull mot Manchester City. City tillbaka på banan. Berg 2. God jul på er och mycket välkomna till Merseyside, till Liverpool. Av många kallad för musiken och fotbollens huvudstad i världen. Boxing Day innebär många härligt klassiska matcher på Stryktipskupongen. Nu sparkar vi igång. I veckans avsnitt besöker vi en riktigt röd och blå stad. Vi snackar Everton med det svengelska paret Brian and Ann. And of course, brand new Kill Effects. Merry Christmas på er. Nej men tjenare, tjenare. Hej, välkommen till Liverpool. Vad är det här vi ser, Brian? This is Everton Football Club, the biggest team in Liverpool. Yeah. Vad är den största skillnaden mellan de blåa och de röda i den här stan? Well, generally most of us who come from Liverpool actually follow Everton. The other ones all come on the airplanes. My whole family's from this area. This is not special. It's our family club. Ann från Uppsala, vad säger du om Everton? Ja, det blev ju något som jag blev ingift i så att säga. Men det är en klubb som, det är som en familj. Det är otroligt passionerat. Du sa till mig lite tidigare att när jag gifter mig i mitt nästa liv, då ska jag hitta en man som håller på ett bättre lag. Det kan inte bli en bättre man, det kan inte bli ett bättre lag. Vad säger du, Ronald Koeman? Han är väl bra annorlunda jämfört med föregående managern vi hade. Jag har väl fortfarande David Moyes lite som en favorit. Jag gillade honom. It's only early days. I'm not going to be critical of him. Hopefully he does a good job. And he's a bit of a strange character. Different from the last manager though. Brian. Tomte eller strumpa? Tomte. Jag har strumpa. Om man skulle vilja beskriva vad fotbollen betyder för Liverpool som stad. Unlike in Sweden where there's lots of different sports on television and all that. The people from this city, there's only one thing and it's football. Boxing Day är ju en så väldigt speciell dag inom den engelska fotbollen. Varför? So every single team plays on Boxing Day. They don't actually move it now. With television they move all the games. Boxing Day, every single team plays home or away. Är din favoritspelare? I'd say Jagielka. Lukaku. We're going nowhere without him at the moment, without his goals. So. Han blir bara utvisad. Well, he's got spirit. Niklas Alexandersson, Tobias Lindroth eller Anders Limpar? Well, we called our kids after one of them players and it wasn't Tobias, so they Anders Limpar. Det barn efter Anders Limpar? Ja. Och så har vi den stora matchen på Boxing Day. Leicester mot Everton och det är väl ingen idé att fråga er hur det kommer att gå. Well, we'll have to go for Everton, obviously. After beating Liverpool today, I think Everton can beat Leicester as well, hopefully. Ah, jag är inte lika säker. Jag behöver lite tid till att fundera. Nu har jag tänkt färdigt och jag är ledsen. Leicester vinner på annan dagen. Men det var trevligt att träffas. Merry Christmas! That's not gonna be a Merry Christmas! Bye bye, bye bye! Manchester United Swansea, den ska jag själv vara på. Hej! Tjena, tjena! Det är inte Manchester United Swansea, det är Sunderland. Tack. Manchester United Sunderland. Manchester United vinner. Zlatan gör mål. Eller vad säger ni, grabbar? Och? West Ham Swansea. Father Christmas, it's a blue. Swansea West Ham, grabbar. Jag ska tala om för en sak. Här blir det en bergtvåa. Ja, det tror jag med. West Ham imponerat senast, men de vinner. Bra, vi är överens. Tvåa. That girl is a real crowd, please. Liverpool handlar i mångt och mycket om fotboll och musik. Aston Villa Burton handlar om en etta. Ja la la, la la, tappar jag lite tonerna. All you need is 13-1, la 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 la. All you need is 13-1, la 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 la. Huddersfield Town
Nottingham Forest, Mountain One. Om man haft en blå luva på sig kan man väl ha en röd också här i Liverpool. Ipswich Town mot Fulham. Här har fulskinkan ingen chans. Bergetta på Portman Road. Och Claes Olsson är här med. Hörrni, jag sätter ett pund på att Preston besegrar Leeds. Och det är hyfsad odds. Skynda att fynda! Till Raffa. Har vi besökt Goodison ska vi naturligtvis också besöka Anfield, The Kop. Kanske världens mest berömda läktarsektion. Reading mot Norwich, där blir den etta. Och så har vi match 13. Vad säger vi om match 13? Arsenal har inte hållit tätt på 12 matcher. Senast Arsenal höll nollan, det var i ligacupen mot Reading den 25 oktober. För att hitta en längre svit utan håll nolla får vi gå tillbaka till hösten 2004. Zlatan Ibrahimovic gjorde 2 mål senast. Han har nu gjort 152 mål på 170 ligamatcher. Ett makalöst målsnitt. Och så har vi Chelsea som kommer toppa ligan vid jul. Och faktum är att 6 av de 7 senaste säsongerna har laget som toppat vid jul också vunnit totalt. Undantaget Liverpool säsongen 13-14. Stryktipsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Och kom ihåg, you never walk alone. Ni har ju mig. God jul. God jul, ho ho, hej hej.